Då ska vi se. Då vill jag som IVAs preses hälsa er alla hjärtligt välkomna till detta seminarium om vad vi kan lära av Tyskland. Jag trodde jag skulle börja sjunga här. Det var påannonseringen där. Ja, det slår mig plötsligt att min pappa Lennart, jag annonserade en gång med hög röst när jag var 13-14 år så att jag skulle bli rockgitarrist. Det var väl min pappa Lennart som hade jobbat 50 år på SKF. Han höll på att skratta ihjäl sig. Och så sa han att vi kan spela mycket gitarr du vill, men du ska komma hem med matematik, fysik och kemi i betyget och sånt här. Och jag gjorde precis som han sa, och det räddade ju världen från en jäkla dålig gitarrist, ska jag säga. Så att, det var jättebra. Men han sa också något annat. Du ska lära dig tyska. Och det gjorde inte jag. Och det har jag faktiskt varit väldigt irriterad på mig själv att jag inte följde det rådet. Därför att i min generation företagsledning så blir det nästan bara svenska och engelska. Och det tog bort lite möjligheterna faktiskt av att jobba så aktivt i Tyskland som jag senare i mitt liv faktiskt hade haft goda möjligheter att kunna göra. Så att om vi ska prata lite om den svängning som finns här nu och det förnyade intresset som finns om Tyskland, som är lite då en konsekvens av det här, eller som också har skapat det här tanken att ha det här seminariet, så tror jag vi kan ge våra unga då rådet att, liksom min far sa till mig, tar du och läs tyska. Jag har förmånen att få jobba i svensk industri väldigt länge och i verkligt sann mening globala företag. Det har varit vitvaror, det har varit gräsklippare, det har varit personbilar, det har varit lastbilar och en hel del andra produkter också faktiskt. Och det brukar vi säga att det är nästan när man får omkring och är svensk företagsledare i så många olika sorters produkter, så blir det lite som en Bellman-historia. Va? Det var en tysk, en amerikan, en kines och så var det vi. Va? Och i det här fallet så har det ju faktiskt varit så att väldigt många svenska företag har klarat sig väldigt bra i den globala internationella konkurrensen. Men man kan också säga att det har de tyska företagen gjort. Man kan ibland tveka lite på de amerikanska. De amerikanska lever i kraft av en väldigt stark inhemsk marknad. Men har varit mindre egentligen genomförande i internationella strategier och har haft en liten tendens att backa hem. Jag har faktiskt aldrig sett ett tyskt företag backa hem eller backa ur en marknad som de har bitit sig in i. Va? Och det kan jag säga, det gäller även till exempel när det har funnits politiska anledningar, typ Sydafrika eller Iran eller så, att göra det. Utan när tyskarna har kommit in, när tyska företagsledare har kommit in i globala strategier, då blir de verkligt sant konkurrenskraftiga. Och jag har mött dem i väldigt hög grad i mitt liv som en riktig stark konkurrent i överallt dit man kommer. Ikväll ska vi fråga oss då lite vad vi kan lära oss av Tyskland. Och jag tror att man då kan ta lite olika vinklingar på det. Låt mig börja med att prata om struktur i Tyskland. Tyskland har någonting som Sverige inte har, nämligen det som vi kallar för mellanstora, stora företag, framförallt familjeägda sådana företag. Och det beror ju inte på att tyskarna har varit speciellt mycket bättre på att driva sådana företag än vad vi svenskar har varit. Eller faktiskt, när man tittar på statistiken, att starta sådana företag. Utan det beror på att vi 1968-92 systematiskt skattade bort allting som överhuvudtaget rörde sig på i form av att kunna bli ett familjeföretag som växte upp. Det är därför vi har en hel generation familjeföretagare, Rausing, Kamprad med mera, med flera, utomlands i Sverige. Det var Meidnerfonder, det var löntagarfonder, det var riktigt prohibitiva, till och med konfiskatoriska ägar- och generationsskatter. Tyskarna var aldrig det, och därför har de faktiskt en bulle på sitt träd av företag. De har väldigt många små företag, väldigt lika oss. Och det är faktiskt så att statistiken visar att vi har varit bättre på att starta små företag i Sverige under mycket långa tidsperioder, och det gäller definitivt nu, än vad tyskarna faktiskt är. Och likadant kan man säga att vår företagsstruktur på de här riktigt stora globala företagen per capita är bättre än tyskarnas. Sverige är det land i världen som har mest stora globala företag per capita i hela världen, och klart bättre än Tyskland.
Så det som gör den stora skillnaden mellan oss och Tyskland, det är att i mitten på, säg bolag med 4, 5, 10, 15 miljarders omsättning, där finns en riktigt stark tysk, väldigt konkurrenskraftig, i grunden kan man säga familjeägda eller familjedominerade företag. Och den generationen företag finns överhuvudtaget inte i Sverige. Och det bestämde vi med politisk anledning att de ville vi inte ha i Sverige. Löntagarfonder, konfiskatoriska arvs- och gåvoskatter och så vidare. Det är en väldigt stor skillnad och det är någonting som gör att Tyskland nu som nation konkurrensmässigt och industriellt är väldigt konkurrenskraftiga och tål att tittas på. Sen kan man ju då säga att om vi nu gjorde allting fel fram till 1992-93 någonstans, så har vi faktiskt gjort allting rätt. Så att om man är så övertygad som jag är om att den sortens politiska tilltag som vi förstörde Sverige med i den här meningen under närmare 35-40 års tid, om den verkligen är så kraftfull som jag tror att den är, då ska Sverige om 35-40 år, genom att vi nu då inte har generationsskatter, inte har förmögenhetsskatter, då ska vi kunna klicka in och säga att för 35-40 år sedan någonstans så fattade svenska politiska systemet riktigt kloka och bra beslut. Och nu har vi precis det som tyskarna har idag, nämligen en rejäl massa stora familjeägda företag som har växt till sig i kraft av det faktum att vi själva nu då startar innovativa små företag i mycket högre omfattning än vi tidigare gjort. Så det ska bli väldigt intressant om en 50 år så där och utvärdera det och se om det faktiskt blev så bra som vi trodde. Jag tror då det. En annan sånt här område där man väldigt ofta ser Tyskland, det är lite det här med ländernas varumärke. Och då tänker jag naturligtvis, hela min bakgrund är ju inte politik utan är ju hur man kommer ut på världsmarknaden och konkurrerar. Vad man kan säga om tyskarna är när man möter dem som konkurrenter så har de alltid bra produkter. Det är väldigt sällan som man möter tyska företag med dåliga produkter. Och där har de en absolut fördel. Det finns ett industriellt ingenjörsmässigt kunnande i Tyskland som det finns all anledning att vara inspirerad av. Man kan säga att allting i Tyskland jämfört med Sverige är bredare, större och djupare. Vi har någon vitvarutillverkare, vi har någon personbilstillverkare, vi har några lastbilstillverkare. De har motsvarigheten 3, 4, 5 istället av i stort sett allting sådant. Vi har en stor kullagertillverkare, det finns stora tyska kullagertillverkare kvar faktiskt. Just det fallet skulle jag säga kanske att SKF har klarat sig lite bättre. Men hela den här bredden och djupet gör också att i Tyskland så finns det industriella förädlingskedjor i de flesta industrier som vi faktiskt inte har i Sverige. Det finns ett djup i förädlingskedjan som vi inte har i Sverige. Där vi snarare, vi som svenskar, har fått lära oss att vara ute och hitta de förädlingskedjorna runt omkring i Europa snarare än att kunna hitta dem i vårt eget land. Och det ska jag ha sagt, det har varit på både gott och ont i Sverige. Det har haft den fördelen att det svenska näringslivet, industriella basen i Sverige, och det tänker jag faktiskt inte bara på industriell produktion utan även på servicesidan, har varit mer internationellt utvecklande än vad tyskarna faktiskt har varit tillsammans. Vi har inte kunnat backa tillbaka in i en egen inhemsk djup i förädlingskedja på det sättet som tyskarna har gjort. Om man tittar i övrigt vad som finns i Tyskland att vara riktigt inspirerad av, så finns det en väldigt fin institutsforskning. Jag är inte säker på att de flesta akademiker skulle hålla med om att tyskarna är så mycket bättre än svenskarna när det gäller akademisk forskning. Jag är inte säker på att jag skulle hävda det. Jag tror att det faktiskt finns ett väldigt kunnande i svensk akademisk forskning. Men vad de har, att de har en institutforskning som är väldigt stark och väldigt djup och återigen bred som man kan ha i stora länder. Jag tror att vi kan säga att vi ser det Tyskland som i dagens läge politiskt sett är väldigt väl förankrade i världen. Lite som de var kanske när min far sa till mig att jag skulle läsa tyska. Och de har dessutom blivit en riktig nyckelsten i det som vi kallar för Europabygget. Det finns ett väldigt, väldigt engagemang i Europafrågor. Det finns till exempel i stort sett inte några EU-separistiska politiska tendenser i Tyskland. Men alltså, det gör ju det i de flesta andra länder. Ni kan ta England som ett bra exempel. Och slutligen så skulle jag vilja säga att det de har lyckats göra med lärlingssystem,
verkligen bita sig fast i att försöka få in unga människor in i produktiva jobb på ett väldigt mycket mera, jag höll på att säga begåvat sätt än vad vi har gjort i Sverige, är någonting som vi i all väldigt hög grad ska kunna ta lärdom av ifrån tyskarna. Nuvarande tyska statsledning med Frau Merkel i spetsen är ju närmast som en våt dröm för industrialister. Alltså här har vi en kärnkansler som går ut och instituerar ett helt nytt program för hur man ska göra Tyskland konkurrenskraftigt. Och jag har haft förmånen att få träffa henne och diskutera detta med henne. Det är inte någon sån här allmän pamflettliknande proklamation av tänk så bra det vi skulle vara om vi kunde vara lite konkurrenskraftiga också. Utan det är faktiskt en djup kunskap, ett djupt engagemang i hur tyskt näringsliv och då tänker jag inte bara igen på produktion utan även på tjänster kan bli riktigt konkurrenskraftiga i en mera global marknad. Och jag tror att vi har allt att lära ikväll. Och med den lilla inledningen, Peter, så skulle jag vilja lämna över till dig, ordförande i IFG och dessutom kvällens moderator. Tack, Leif. Tack. Tack. Som sagt, jag är en mycket stolt ordförande för IFG och jag är inne på mitt andra år. Jag har gjort min andra IFG-resa och den valde vi, som ni förstår, till Tyskland. Jag ska vara er moderator ikväll och vi har intressanta föredragshållare. Vi kommer att ha en intressant panel. Men först ska jag ta tillfället i akt och nämna lite vad IFG är för någonting. IFG är gammalt. IFG startades 1970. Så vi firar 45 år i år. Och vad IFG är, det är ett unikt och exklusivt ledarutvecklingsprogram. Vi har medlemmar som finns ute i företag och organisationer. Och vi är 15 stycken. Och just den här perioden så är det 12 från svenska företag, varav ni kommer få träffa 3 på scen och 3 från organisationer. En från Vinnova, en från Svenskt Näringsliv och en från Regeringskansliet. Och just den här, jag kommer tillbaka till det. Vad vi gör, vad det här programmet bygger på, det är ett treårsprogram. Vi byter 5 medlemmar varje år, så det är ett flöde. Och programmet bygger på att vi gör 5 djupa studiebesök per år hos företag och organisationer. Och till exempel idag så har vi varit på Regeringskansliet, ett mycket spännande program där vi till och med fick 30 minuters inofficiell tid med näringsministern. Och det skapar ju djupa insikter, nätverk och kontakter i de diskussionerna som är lite svåra att få på annat sätt. Förra gången, före det, så var vi på Billerud Korsnäs. Då började vi i skogen och tittade på skördare och skotare och slutade i en pappersfabrik och såg papper komma ut. Och diskuterade hur detta går till och hur innovationssystemet ser ut i ett sådant företag. Det är en del i IFG och det är väl ryggraden. 5 sådana besök per år. Den andra delen som är viktig är utlandsresan. Förra året var vi i Silicon Valley med temat Leadership for Radical Innovation. Och ni som var på det seminariet kommer ihåg att även där fick vi ganska djupa insikter. Hur funkar Silicon Valley? Hur funkar människorna? Hur är det att köra en Tesla-bil? För vi var nämligen på Tesla. Och jag kan notera att ökningen av Tesla-bilar i Stockholm har faktiskt ökat dramatiskt sedan vi var där. I år valde vi Tyskland. Och Leif har redan förklarat varför. Även för mig känns det väldigt viktigt. För jag tycker att vi ibland är lite snabba att gå till USA. Och glömmer bort att vi har en mycket, mycket stark och stor land nära. Och jag själv har en fru som har tyska föräldrar och vi har verksamhet i Tyskland, så jag har erfarenhet av både och. Och det som jag bär med mig från vår Tysklandsresa, det var när Lars Danielsson, vår nya Tysklandsambassadör, som faktiskt ägnade ett helt dygn tillsammans med oss, både kvällar och dag då. Han sa så här när han skulle paketera Tyskland: om en svensk och en tysk möts, då kommer tysken att överskatta svensken och svensken kommer underskatta tysken. Och precis så känner jag det i mina familjeband. För att de ser otroligt positivt på oss som svenskar. Och vi tycker tyskar är intressanta. Men inte, de får inte den uppmärksamhet som de förtjänar. Och det har vi upptäckt när vi har varit där. Och det kommer ni att få höra på dagens seminarium. Temat är innovation. Vad kan Sverige lära av Tyskland? Och lite är våran tanke att det som kommer fram idag, det är vårt lilla inspel till forsknings- och innovationspropositionen
som vi tror att den ska heta, men det vet de inte ens på regeringskansliet, för det har vi lärt oss idag. Men vi tror det. Så därför så tycker jag att vi ska ställa de första föredragshållarna på scen, och medan ni går upp, Andreas, Daniel och Maria, så vill jag att ni andra i IFK-gruppen ställer er upp, så ni andra kan se vilka är det som är i årets IFK-grupp. Jättebra. Så, vad lärde du oss i Tyskland nu då? Varsågoda. Precis. Och det känns väl så här, efter att ha lyssnat på Leif här, din introduktion på 5 minuter, så var ju det egentligen våran sammanfattning. Så tack för det, Leif. Det känns tryggt. Och jag tycker du, Peter, också la på ett par intryck som vi dessutom vill plocka upp. Så att vi kan väl säga så att vi kommer nu repetera egentligen vad som har sagts, med lite mer text. Innan vi gör det så kommer vi att kort göra ett avstamp i förra årets IFG-resa. Våra resor går under innovation och en nyfikenhet och ett intresse för det. Förra året så var vi då i Silicon Valley, som Peter nämnde, och kastades in i det här vibrerande ekosystemet under rubriken Ledarskap för radikal innovation, och såg de här startups, vi träffade venture capitalists, och vi kände den här passionen för tillväxt, sikta på det möjliga, fail fast, succeed sooner. Och varför vi tycker det är en intressant referenspunkt innan vi nu går in i Tyskland, det är för att vi, som ni också har hört, kommer plocka upp några intryck som man kan tycka står i direkt motsatsförhållande till Silicon Valley. Så vi återkommer till den här bilden i slutet. Här är vi alltså utanför Tekniska universitetet i München tillsammans med Lars Danielsson, som sagt, Sveriges ambassadör i Tyskland, och universitetsledningen. Och vi som står framför er just nu är alltså Maria Stjärndahl och Andreas Sundblom från Axel Nobel. Grattis till Axel Nobel för en lyckad rekrytering till IFG. Och jag själv på ABSKF i Göteborg. Frågan vi hade med oss, den stora frågan vi hade med oss, det var som sagt: vad kan vi lära oss av Tyskland när det gäller innovation? Och vi delar upp den i 2 huvudaspekter, och Maria lägger ut texten om den första. Ja, då undrade vi bland annat: vilken politik driver Tyskland för att stimulera innovation inom landet? Vilken roll spelar de väldigt välkända stora tyska instituten? Vilket inflytande har industrin på de stimulerande åtgärder som görs? Kan de påverka och lyssnar politikerna? Och hur uppmuntras samverkan mellan företag? Är det någonting som man ser som viktigt? Och den andra dimensionen, Andreas? Ja, då fokuserar vi då istället på hur näringslivet tar emot den här politiken och uppfattar den. Bidrar den till att man väljer att placera sin FoU i Tyskland? Växer eller satsar mer där? Hur fungerar industri 4.0 enligt företagen? Är det en central del eller är det viktigt i beslutsfattandet var man satsar och inte? Och våran förhoppning då när vi med dessa frågeställningar var att i möten med dessa representanter från tyst näringsliv, institutioner, akademi och intresseföreningar skulle få deras perspektiv och input på de här frågeställningarna. Vi blev dock varse om att det var en mycket viktig frågeställning som vi inte hade förberett. Och vi blev varse av den frågeställningen på grund av att samtliga de här bolagen ställde den frågan till oss. Och den frågan var: vad tycker ni om oktoberfesten? Vi hade missat att det råkade vara samma vecka som vi var där. Vi fick agera snabbt och planerade in ett kvällsmöte med oktoberfesten. Så därför kan vi nu stolt lägga till den också. Och lärdomen här, det är ju naturligtvis att ska man studera ett lands innovationssystem, så måste man också titta på dess kultur. Det förstod vi eftersom de ställde frågan till oss. Och med kultur så zoomar vi nu in ännu mer på det vi tycker är en viktig lärdom. Och det är faktiskt vad Tyskland egentligen är. Så vi känner att vi behöver påminna oss själva om vad det egentligen är vi studerar och pratar om, vilket ju vi redan har hört en del om. Men vi tycker att det är viktigt att fundera lite mer på det. Så Maria kommer ta sig igenom den biten. Ja, nu blir det lite repetition från skolan kanske. Tyskland är alltså världens fjärde största ekonomi. Vi är väldigt väl medvetna om Tysklands dominans på den europeiska marknaden. Att det
absolut största ekonomin i Europa. Men för oss alla ska vi väl säga att det var faktiskt en ögonöppnare just det här, att det är så stort på global nivå. Lite grann kan vi väl skylla på att vi har vuxit upp under en väldigt amerikanskt influerade tidsåldern. Och min pappa sa också, läst tyska. Jag läste franska och jag ångrar det. Så det, ja, det har hänt fler. För att sätta lite i perspektiv till Sverige, Tysklands storlek, så kan vi titta på några olika tyska delstater, till exempel Bayern, som vi besökte då, och jämföra det med Sverige. Om vi jämför populationsmängd och BNP i de här, i Bayern till exempel, så har de en högre population och en högre BNP bara i den delstaten. Och det är inte unikt för Bayern, utan det gäller flera delstater. Något som vi också fick lära oss var att delstater, det är viktigt. De som leder en delstat, de ser sig som att de leder nästan ett land. Och när de kommer till Sverige och besöker och gör ett officiellt besök, så vill de träffa en ledare för Sverige, inte en landshövdinge. Det är det som gäller. Tyskland är också Sveriges viktigaste handelspartner. Vi importerar mycket och vi exporterar mycket. Och Lars Danielsson, han berättade för oss att när Tyskland har en tillväxt på 1%, så kommer Sveriges ekonomi helt automatiskt att växa med 0,6%, utan att vi egentligen behöver anstränga oss. Så det är mycket värt att vårda den relationen vi har till Tyskland, och vi kanske borde än mer bemöda oss om att ha närmare relationer, med tanke på att vi ligger nära både geografiskt och i många avseenden även kulturellt. Men över till våra likheter och olikheter då. Här har vi tittat på och jämfört Tyskland och Sverige. Tyskland är orange-rött och Sverige är blått, med avseende på 6 stycken kulturdimensioner. Och vi har tagit detta från Hofstedts kulturdimensionsteori. Som ni ser så är flera av de här där vi har ganska lika poäng då, maktdistans till exempel och individualism och kollektivism. Vi tänkte inte gå in på de här där vi är lika, utan vi tycker att det är lite mer spännande där vi är olika. Och då har vi dimensionen maskulinitet mot femininitet och osäkerhetsundvikande. Och maskulinitet i det här fallet, det relaterar ju då till klassiskt manliga värderingar. Och nu får vi höra om ni håller med om vilka de är. Men enligt den här teorin då, så är det konkurrens, självsäkerhet, ambition och materiell framgång. Mer feminina, femininiteten står då för livskvalitet och relationer. Så lite hårt mot mjukt. Som ni ser, Sverige har ju väldigt låga poäng här. Det vill säga att vi är ett väldigt feminint land. Vi är det mest feminina landet i världen, ja. Tyskland däremot är något mer maskulint, kan man väl lugnt säga. Detta ger ju såklart effekter inom näringslivet och hur det fungerar på en arbetsplats. Bland annat tänkte vi ur ett chefsperspektiv. I ett maskulint land, där förväntas chefen att kunna. Han beslutar genom att peka med hela handen. Medan i ett feminint land som Sverige så vet vi alla att det är mycket diskussion. Alla vill vara med och vi söker konsensus. Så en rakare beslutsväg i ett maskulint land. Dessutom i en feminint land som i Sverige så är det bra att vara lagom. Så ni vet, man ska inte sticka ut för mycket. Det sköter ju vi fint med jantelagen som håller oss i skick. Medan i ett maskulint land så är det prestation, ambition premieras. Det är bra att visa att man är duktig, och man visar gärna upp det genom olika statussymboler, så som en ny bil. En annan dimension i den här som kallas osäkerhetsundvikande, det vill säga hur mycket struktur behöver man för att känna sig bekväm. Och där har ju Sverige ett relativt lågt behov av detta jämfört med Tyskland, som har ett lite högre osäkerhetsundvikande index. Och det kan vi väl då bara nämna att i Sverige då, lite färre regler, funkar inte en regel så vill man kasta ut den. Medan i Tyskland där är det lite mer läggning åt struktur, fasta principer. Man ser upp till expertis och fakta på ett helt annat sätt än vad vi gör i Sverige. Ja, då lämnar vi över till Andreas. Ska vi gå över lite mer på det
näringslivet. Och här har ju Leif redan gett oss en introduktion till det här begreppet. Men det är någonting som man inte helt enkelt kan undvika om man stöter på det tyska näringslivet och begreppet Mittelstand. Statistiken vi visar här är då hämtad från Business Sweden och visar just på den stora betydelsen. Ser både inom antalet anställda och för BNP så är det är väldigt centralt för det tyska näringslivet. Och även en jämförelse här borta då, att det här är ju gränsen upp till 500 då, så det är relativt stora företag med svenska mått mätt. Och den centrala delen är också dessutom då att de är familjeägda, vilket kan väl kopplas till viss del till det Maria sa, även om det kanske finns skattetekniska anledningar till att vi inte har riktigt samma struktur i Sverige, men det är även en trygghet om man bygger på lång sikt. Ett annat begrepp som ryms inom det här är Hidden Champions, som då ett begrepp som man har stiftat tidigare, som vi har valt att fritt översätta till de gömda hjältarna. Det här är då bolag som helt enkelt faller under de här kriterierna. Topp 3 globalt på sin marknad, omsätter upp till 3 miljarder euro och är då relativt okända för den breda allmänheten i alla fall. En del av de här känner ni igen kanske, en del inte. De här bolagen växer då, som ni ser, väldigt mycket i Tyskland. Och det kan ju bero på deras tradition då av att ha de här Mittelstand som får, man växer med lång sikt. Man har familjeägda företag där man kan ha en väldigt långsiktig utveckling och man kan satsa på sin nisch och växa med tiden, istället för att, som det ibland blir, att man säljer av bolagen snabbare och på så vis inte bygger på det sättet. För att återknyta till Leifs, den här bullen på trädet, så har vi gjort en annan jämförelse mellan det tyska och svenska näringslivet här då, kanske även kopplat till kulturerna till viss del, som då visar på just det här var Mittelstand sitter på mitten i Tyskland där och är väldigt viktigt för det tyska näringslivet. Visar väl på deras styrka inom även innovationspolitiken då, att de har en trygghet där. Det är väl då dock någonting som vi kanske i Sverige också skulle kunna utnyttja bättre. Vi har ju, som också Leif var inne på, en väldigt stark del här, men de kanske ibland också skulle titta mot det tyska näringslivet där de här Hidden Champions finns i Mittelstand, och det är en nära väg ut till en global marknad. Och Tyskland inom vissa områden skulle kanske också behöva hjälp inom just IT-området där vi ligger relativt långt fram. Och sen på toppen har vi också då de stora företagen. Så, Daniel. Ja, men jag tycker vi låter den här bilden vara kvar som funkar som någon sorts summering av det vi har hört på hittills, någon sorts kontext och bakgrund till vad det egentligen är vi tittar på. Och kanske kan den här metaforen även demonstrera både likheten och skillnaden som vi ser mellan Sverige och Tyskland. Och med detta så vill vi nu faktiskt gå rakt in på de slutsatserna, eller kanske snarare de viktigaste intrycken vi fick med oss från besöken från landet med hjälp av vår frågeställning. Och från en bruttolista på ungefär 20-25 olika observationer och intryck så har vi valt ut 6 stycken som vi vill lyfta upp här ikväll. Och Maria, du börjar med de 3 första. Mm. Då såg vi att man stimulerar kompetensrörlighet mellan akademi och näringsliv. Och där ser vi att de tyska instituten har en nyckelroll i det hela. Vi lärde oss att en stor andel, de forskarstuderar och doktorerar inte på universiteten utan på instituten. Så att det blir en naturlig rörelse från universitet till institut. Och sedan är det en stor andel visstidsanställningar på instituten. Så att det blir en naturlig rörelse vidare då från det. Så det blir ett flöde genom systemet. Återigen, relaterat till instituten. Tyskland säkerställer världsledande institut med god förankring i näringslivet. Och här relaterar vi såklart till de väldigt välkända, typ Max Planck, som är väldigt teoretiskt, eller Fraunhofer. Och vad vi ser, de har ju både ett högt anseende då, akademiskt och ifrån företagens sida. Och intrycket vi fick när vi pratade med företag var, och med till exempel Fraunhofer, det var att även lite mindre teoretiska företag hade ändå en relativt låg tröskel för att kontakta, kanske inte Max Planck då, som är superteoretisk, men andra utav instituten och få input och hjälp där. Vilket vi tror är en väldigt bra grej.
Dessutom, igen då, Tyskland driver yrkesutbildningar som en viktig del av innovationsbasen. Yrkesutbildningar såklart vi hänvisar till lärlingssystemet. Och flera av de företagen vi besökte, de antingen nämnde dem eller som Siemens som faktiskt tog oss på en tur genom deras lärlingsutbildningsdel, om man säger, där hela skolklasser satt och antingen läste vanliga teoretiska ämnen eller hade väldigt praktiska, väldigt specifika kunskapsuppbyggnad som pågick. Och det här ser vi som, det måste ju vara fantastiskt bra att ha den här praktiska basen utav människor med en väldigt god teknisk kompetens då, som kan ta emot de innovativa, mer teoretiska idéerna och omsätta dem i praktik. Vi tyckte oss också se att generellt en större yrkesstolthet, inte bara på högakademiska yrken utan rakt över. Det kan ju dels ha att göra med att man faktiskt som ung när man kommer in i ett lärlingsprogram känner sig folk drar igen, man är efterfrågad och efterlängtad. Men också kanske en del av den maskulina strukturen att man gärna lyfter fram vad man gör och presterar. Ja, då ska vi gå vidare. Det här är ju någonting som många av er säkert känner igen, i alla fall den sista delen där. Och det är någonting som Tyskland gör väldigt bra, att man stimulerar och skapar de här ramverken som man tydligt från hög politisk ledning förankrat hela vägen upp till Merkel, att det här är viktigt. Man pekar ut en riktning, det här måste vi satsa mer på, här måste vi bli bättre. Men någonting som vi tog med oss från resan och observerade på flera besök är att den här industri 4.0 är lite av en tom låda. Man har liksom sagt att det här måste vi bli bättre på. Inte nödvändigtvis det här är vi jättebra på. Så att, och det är väl någonting vi kan lära oss av. Att man tydligt politiskt visar att det här måste vi bli bättre på. Inte nödvändigtvis bara fokusera på det man är bra på. Och även ta med oss hem att här kanske just de här som jag var inne på innan. IT-startup. Tyskland kanske, vi kanske kan hjälpa till här. Det kanske finns affärsmöjligheter för Sverige för att fylla den här tomma lådan. Vad gör man mer då? Jo, man har ju i Tyskland ett högre anseende både för industrin och för akademin. Den gemene man upplever ser har en mycket mer positiv inställning till industrin generellt, vilket är väldigt viktigt för att skapa den här attraktionskraften. Vi har problem i Sverige med att vi kanske inte utbildar tillräckligt många ingenjörer. Vi behöver få ut en mer positiv inställning till teknik, naturvetenskap. Allmänheten i Tyskland har ett större intresse av teknik och naturvetenskap, vilket är någonting som behöver lyftas upp på en högre nivå i Sverige. Och sist men inte minst så är Tyskland väldigt bra på det här. Såg vi på flera ställen. Vi var på DKFZ, tittade på cancerforskningen. Väldigt framgångsrik. Och även instituten som vi var runt, vi var på Fraunhofer och ja, det är väldigt mycket och det är en hög akademisk nivå och det är väldigt hög internationell nivå. Naturligtvis, Sverige är betydligt mindre. Det är svårt för oss att då komma upp till samma nivå kanske, men kanske ännu viktigare då att vi verkligen kraftsamlar och framförallt kanske tar fram på vad vi inte ska göra också. För att kunna fokusera så måste vi även välja bort saker. Kanske en tråkigare bit, men jag tror att det är väldigt viktigt för att försöker man göra allt så kanske inte blir någonting istället. Så här har vi alltså de sex intrycken som vi vill lyfta upp. Och Peter, du nämnde att vi har idag varit och besökt regeringskansliet, utbildningsdepartementet, näringsdepartementet och ska vi se vad det var med för departement. Det räcker så kanske. Och vi får säga så här, samtliga dessa sex punkter har adresserats i konceptet av vilka är de innovationspolitiska prioriteringarna. Det glädjer oss. Ramberg pratade väldigt mycket om institut, vikten av kraftfulla och att vi ordnar till institutvärlden, Peter, med dig. Så att utöver de här sex punkterna som vi vill lyfta fram så har vi även de här allmänna reflektionerna. Och kanske som sagt beror det på att vi i vår generation har vuxit upp i den anglosaxiska eran och lite grann glömt bort Tyskland. Så att vi vill lyfta upp Tyskland som land, som marknad, som ett intryck. Specifikt
de gömda hjältarna, eller kanske de glömda hjältarna. Är det så att den här jättemarknaden som faktiskt står runt hörnet för oss kan vara ett alternativ till många av de startups som växer fram nu, framförallt i Stockholm, som inte vill bli uppköpta av Silicon Valley? Där vi kan använda en jättestor, viktig marknad som ligger nära, och framförallt, som vi också har antytt, att Tyskland verkar se upp till Sverige. Sverige verkar ha ett starkt varumärke i Tyskland. Tyskarna läser svenska språkkurser på kvällarna. De drömmer om röda stugor och tittar på svensk kriminalserie. Utnyttjar vi det? Vi tror att det finns någonting mer här. Och specifikt, som Andreas nämnde, och för att citera många av våra besök, Industri 4.0, det är jättefint. Och Merkel har gjort ett fantastiskt jobb att marknadsföra, men det är eko. Det behöver fyllas med innehåll. Vad kan vi göra med vår svenska framkant inom ICT och IT för att fylla den lådan med något innehåll? Med andra ord, kan vi se tysk innovationspolitik som en möjlighet för Sverige? Det tror vi. Och för att återknyta till hur vi började. Som sagt, vi har sett ett antal intryck som faktiskt står i rakt motsatsförhållande till det vi såg i Silicon Valley. Hållbar, inkrementell utveckling, det stabila, det familjeägda. Passion för livet hörde vi hörde passion för tillväxt i Silicon Valley. Fail fast, succeed sooner. Don't fail, just succeed. Och kanske kan vi våga oss på faktiskt att sammanfatta den här skillnaden med ett enda ord. Och det är ordet okej. Okay. Som ett svar på eller värdering på ett resultat eller prestation är okej i Silicon Valley inte bra. I Tyskland så är det faktiskt riktigt bra. Tack för det. Om du bara står kvar en sekund här. Eftersom du själva jämför Silicon Valley där du var förra året och Tyskland, och ni skulle välja någon grej som ni tror är viktigare än någon annan när ni jämför de två platserna. Nu har ni tänkt Sverige, Tyskland, och nu tänker Silicon Valley i Tyskland. Fanns det någonting i Tyskland tycker ni spontant som wow? Det är väldigt lätt att säga wow i Silicon Valley, men där vi såg där nere, finns det någonting som ni kan lyfta fram? Jag skulle vilja säga det vi inte såg, men det vi hörde av. Ja. Volkswagen-skandalen hörde vi av när vi var där nere. Mm. Jag själv har beställt en ny Volkswagen just för att jag vill tro att det här gedigna, starka, kunskapsdrivna Volkswagen finns kvar under den här ruttna ytan vi har sett. Det vill jag lyfta upp, den här gedigna, långsiktiga, kunskapsintensiva Tyskland i relation till Silicon Valley. Mm. Tycker jag var ett bra svar. Tack ska ni ha. Mm. En som person, en god vän till mig, Peter Heidebreck, som sitter här som nästa man på scen, är en person som har levt i Tyskland och Sverige parallellt under väldigt lång tid och verkligen vet de här sakerna, men kanske lite grann från ett annat perspektiv. Så jag är jätteglad, Peter, att du vill komma hit idag och berätta lite grann om hur du ser på de här frågorna. Peter är för övrigt grundare och vd i InnoGroup som finns bland annat i Tyskland och Sverige. Då ska jag se om jag klarar tekniken. Det var så många positiva föredomen om tyska och fakta och teknik att jag inte ska göra bort mig här nu. Men vi får en presentation då. Så. Så tack så mycket för inbjudan, Peter. Det är en stor ära och stor glädje att få vara här. Jag får väl börja med att säga att jag ska göra allt för att inte göra er besvikna. Men alla de här positiva orden mot Tyskland kan vara lite överdrivna. Alltså, jag representerar inte paradiset. Jag är alltså till och med tveksam om det finns någonting som man bara kan lära sig från Tyskland. Däremot tror jag att det finns mycket man skulle kunna lära sig med varandra. Alltså jag tror att jag kan komma med lite idéer, med lite tankeställare. Inget som man kan kopiera, men någonting som man kan ta hänsyn till
när man definierar svensk politik eller svensk tillväxtstrategi för företag. Så jag försöker tona ner det. Alltså all fakta som ni presenterade var i tysk mening helt okej. Så det här är den viktigaste bilden som jag har. För de här 15 minuterna som jag har blivit lovade räcker inte för att ge så mycket mer än lite samlade föredomar som jag har samlat på mig de senaste 20 åren inom företagslivet och inom forskningen. Så om vi ska fortsätta dialogen så finns min e-postadress här. Hjärtligt välkomna att ta upp kontakten. Jag utgår ifrån, Peter, att bilderna kommer att finnas tillgängliga till alla deltagare sen, eller? Toppen, då gör det inte så mycket om jag inte går in i varje detalj här. Jag har en kort marknadsföringslott här på 30 sekunder. Det som jag baserar mina föredomar på är en konsultverksamhet som jag startade för ungefär 25 år sedan. Som har som fokus, det var ju väldigt viktigt när ni tittade på Tyskland, att vi jobbar med allt som leder till att det blir värde från kunskap. Att maximera return on investment på det som väldigt ofta någon annan har investerat. Och eftersom att det inte går att expandera affärerna så väldigt mycket bara att sälja dagar och manmånader, så har vi sagt enda vägen för oss att växa till oss ordentligt är att investera i unga teknikbaserade, kunskapsbaserade företag. Så vi har samlat på oss en liten portfölj nu med företag från mer eller mindre allt från Alzheimer-terapi, sepsis-terapi till autostereoskopisk 3D. Så det är det baserat på. Det finns ingen vetenskaplig analys. Det finns inget intensivt studiearbete bakom det som jag kommer att berätta nu. I väldigt grova drag så sägs det så väldigt ofta att men innovation krävs, för vi har ju de här tre målen som så väl stödjer varandra. Nämligen vi vill ha ekonomisk välfärd, vi vill ha ekologisk uthållighet och vi vill ha social stabilitet. Jag tror inte att de här tre målen är så likartat. Jag tror inte att de nödvändigtvis får en beslutsfattare att dra åt samma håll. Jag tror att det kan finnas väldigt mycket konfliktpotential här. Och det är desto mer när omvärlden har blivit lite svårare, lite tuffare. Vi har mycket begränsat med naturresurser. Vi har flyktingströmmar, politiska förändringar. Vi har klimatförändringar. Och bara att säga att vi är världsbäst på forskning särskiljer oss inte längre. Om det går till Pakistan så kommer de att säga samma sak. Så för bara 6-7 år sedan var jag i Kazakstan för första gången och de var väldigt intresserade av att lära sig innovation. När jag var där sist tyckte de redan att det här med kommersialisering är väldigt långtråkigt. De sa, men det hade vi förra året. Vad är det nya, va? Så det rör sig väldigt fort i vissa länder och det kan väl vara i alla fall under en viss tid i alla fall en fördel av länder som styrs med hela handen, som i det här fallet av Nursultan Nazarbayev. Så grundhypotesen som jag har, varför är det så att många i Sverige beklagar någonting som de kallar för ett paradoxon? Säger man, alltså, vi är världsbäst på forskning. Varför händer det inte mer? Varför får vi inte ut mer? Så det finns ett visst missnöje med situationen. Och jag tror att man kan inte ha otur i 20-25 år i rad. Det måste finnas en systemimmanent utmaning. Det måste vara någonting fel i systemet om man verkligen tycker att man inte når det som man vill nå. Och det är redan första skillnaden som jag ser mellan Tyskland, i alla fall nu de senaste 15 åren i Tyskland och Sverige. I Tyskland bedriver vi, i alla fall i dagens läge, forskning för att vi vill nå något. Det är resultatdrivet. Vi mäter return on investment. Inte nödvändigtvis att om Fraunhofer är delägare i startups att det ska gå med stor vinst, men vi mäter hur många nya jobb blir det.
hur påverkar det skatteintäkterna? I Sverige är det fortfarande så att det anses i alla fall som lite fult om man säger forskning är ett instrument. Forskning är inget värde i sig. Nej, men så kan du inte säga. Vi har Humboldt-idealen. Forskning är väldigt viktig. Och det leder då också till att man nu i Sverige, och det här är inte någon studie som jag har varit involverad i, utan det är Handelskammaren som har kommit fram till att ja, alla de här siffrorna när det gäller forskning, jag ska inte säga att vi investerar väldigt mycket i forskning i Sverige, men vi spenderar väldigt mycket pengar på det. Alltså det är mera en konsumtion. Och i bästa, jag tar det här väldigt svartvitt och förenklat, i bästa fall leder det till att vi åker upp på rankningslistor när det gäller antal publikationer. Men när det gäller att det händer någonting i verkligheten, att det händer någonting när det rör ekonomisk tillväxt, där ser det ganska illa ut, och jag tror det skulle inte se bättre ut om man hade tittat på Malmö, Göteborg och Luleå istället för Stockholm. Så är då allting så mycket bättre i Tyskland? Kan vi bara kopiera det som finns i Tyskland? Då har vi, och det här fallet verkligen vi som ett företag, genomfört en studie mot det federala tyska forskningsdepartementet BMBF och analyserat var någonstans realiserar vi tillväxt som baseras på offentlig finansierad forskning. Det var någon form av politiskt motiverat rättvisa att om vi finansierar forskningen så vill vi också bära frukterna. Och det här är en bild som släpptes ut. Det är därför jag får visa den. Resten av rapporten ligger fortfarande i någon låda för att resultaten inte var så positiva. Det som visas här att bara den blåa biten, alltså bara 38% av tillväxten som härstammar från forskning som görs på Max Planck, Fraunhofer, Leibniz, Helmholtz, universiteterna sker i Tyskland. USA gynnas ungefär lika mycket av den forskning som vi finansierar i Tyskland. Jag har ingen data för Sverige, men jag skulle befara att siffrorna i Sverige vore betydligt värre. Varför är det så? Jag tror att det finns nästan alltid tre förklaringar. Förklaring nummer ett är att i Sverige vill man inte se forskning som ett instrument. Alltså man vill inte som forskare och som universitet bli efterfrågat hur många nya jobb skapade du. Så om du ringer vilken professor som helst i Sverige och säger mitt på natten klockan 2, vad har du för H-index, så kommer han att svara. Om du frågar hur många nya jobb skapade du förra året, så förstår han inte ens frågan. Det tror jag är ett problem. Och det gäller i ungefär lika stor utsträckning institutionerna. Jag undantar instituten här nu. Men vill dock lägga till att den svenska institutsektorn är så liten i relation till den tyska att för att den ska kunna nå substantiell effekt borde den åtminstone fördubblas. Alltså i Tyskland har du ungefär lika mycket forskning som bedrivs på en av de fyra stora forskningsfamiljerna som du har på universiteterna. Så de är av vikt. Orsak nummer två är att det finns väldigt många hinder till att hjälpa till med kommersialisering. Så vi körde ett projekt i Skåne där vi ville hjälpa forskare att starta eget, ta fram en affärsplan och liknande. Och väldigt fort uppstod det en diskussion. Ja, men borde inte forskarna förmånsbeskatta det här? Aj, aj, aj. Alltså jag tror jag drar mig tillbaka. Och det var ett projekt som vi körde mer eller mindre i hela Östersjöregionen. Alltså från Estland till. Och Sverige var det enda landet där det här var ett problem. Så Sverige drog sig ur. Och det tredje då är att man anser inte att valorisering, som är mycket mer än kommersialisering, som är alltså också om staten säger jag vill göra något av det. Öka inre säkerhet, yttre säkerhet, renare vatten, vad det är. Utan att det nödvändigtvis måste vara pengar involverat. Att det saknas
resurser och kompetens för att den här funktionen inte värdesättas. Ni var och pratade om Silicon Valley. Och jag var där för inte allt för länge sedan och pratade med en ung tjej på Berkeley. Och det är inte världens mest teknikorienterade universitet. Och jag kanske är lite maskulin, så jag frågade hur mycket tjänar du per år? Som en svensk kanske inte hade frågat. Och hon nämnde en siffra som fick mig att vara tyst för någon sekund. Och hon såg det och sa, vad undrar du på? Och jag sa, alltså, finns ingen i Tyskland inom forskningsvärlden som tjänar så mycket på kommersialisering. Och hon sa, ja, men det är klart, det är 3 gånger så mycket som min man tjänar, men han är ju bara professor i biologi. Och tänkte, alltså, raka motsatsen, va? Alltså, det är någonting, om man ger status, om man ger finansiella incitament till de som jobbar med kommersialisering, då får man någonting ut av det också. Och då måste man tänka på att de här incitamenten måste passa behovsstrukturen av de som vi vill motivera. Om du tar ett svenskt universitet till exempel, varför skulle de engagera sig i kommersialisering? Ifall det blir någon stor vinst någonstans, så är det ändå inte deras IP som kommersialiseras. Det är ändå inte de som får fria medel. På grund av till exempel lärarundantaget saknar universitetsledningen incitament att jobba målmedvetet med kommersialiseringsfrågor. De har ingen glädje av det. En annan poäng är det att det är väldigt sällan i Sverige att någon belönas för att han har gjort ett bra jobb. Så ta ett exempel. I Tyskland var det så att du har excellensinitiativet. Universitet som kunde visa på att vi har en strategi och vi har framgång när det gäller kommersialisering får 50, 60, 80 miljoner euro extra per år för att de har gjort ett bra jobb. Inte för att de är nödlidande. Inte för att man tycker synd om dem, utan för att man tror där får skattepengarna störst hävstångseffekt. Där är return on investment bäst. Och det är ord som har varit lite i skymundan i Tyskland tidigare. Det har vänt. Vi säger elitkluster idag. Vi säger elituniversitet idag. Det har vi inte gjort för 15 år sedan. Och det gäller naturligtvis den individuella nivån också. Om du ska få en forskare att vara motiverad av kommersialisering, så måste han få belöning i den valutan som man uppskattar mest. Så om KIT gör årsfest till exempel, där man bjuder in alla som har lite fina namn i regionen och kanske utöver regionen också, så tar man upp en forskare som har startat ett eget företag där KIT är delägare. Där presidenten av KIT är ordförande i styrelsen av det här företaget. Alltså, ta bort avundsjukan och ger status medvind till de som försöker. För de allra flesta forskare blir forskare för att de är intresserade just av social status. Sen kan man gärna ge lite frihet i form av mindre undervisningsförpliktelse och lite finansiella incitament också. Så i samband med att man tog bort lärarundantaget i Tyskland införde man en regel att alla universitetsanställda visserligen inte är ägare till IP längre, men får 30% av alla intäkter som kommer från denna IP. Inte av vinsten. 30% av alla intäkter. Och det är betydligt mer än 100% av det som de skulle åstadkomma själv. Det andra är att jag tror att det är oerhört viktigt att regler, och där har vi väldigt många regler, ni nämnde det i Tyskland, som bara används väldigt stupid, måste tas bort. Och där har vi att lära oss. Till exempel finns en regel att Helmholtz-instituten inte får vara delägare i startups längre än 7 år. Vi har en regel att de måste fråga federala finansdepartementet varje gång de ska vara majoritetsägare i en startup. Där måste vi ändra på. Men i alla fall är det så att instituten till en mycket väsentlig utsträckning är delägare i startups. Det är någonting som jag skulle önska mig för Sverige mycket mer också.
Och sen är det ju kompetensen också. Alltså om man vill kommersialisera, om man har tillstånd att kommersialisera, då måste man kunna det också. Och den första förutsättningen till att göra det är ju att first rule of marketing, create a better reality. Alltså det måste finnas en strong body av forskningskompetens. Som jag kanske lite mer skeptisk till, som alla ni var, om den svenska kompetensen. För här är den fortfarande väldigt splittrat. Alltså, igen, för att säga det väldigt svartvitt och för att invitera till motstånd. Sverige har till exempel inga universitet. De har konglomerat och furstedomar där varje professor gör vad han vill. Och om du ska marknadsföra dig på världsmarknaden, då måste du ha ett starkt varumärke. Och en anledning till varför även småföretagare törs gå fram till Fraunhofer, det är som att gå till en husläkare. Jag vet att han inte kan hjälpa mig direkt. Han är ingen specialist på någon konstig ögonsjukdom som jag har. Men han vet definitivt vem jag ska gå till, som jobbar exakt enligt samma standard. Så om jag går till vilket Fraunhofer-institut som helst, så vet jag att de kommer att slussa mig rätt. Och den här förmedlingen har inte skötts på ett professionellt sätt i Sverige. Man har byggt upp en massa nya aktörer som inte hade någonting annat att göra än att förmedla med underkritisk massa och bristande kompetens. Så... Och där var det väldigt snabbt, men det klarar jag väl ändå, förhoppningsvis. Sen klagas det ibland på att det finns brist på pengar, framförallt för att tillämpa forskningsresultat. Och där tror jag att det finns nästan för mycket pengar. Det gäller bara att använda pengarna som finns på ett vettigt sätt. Och kanske väcka lite tävlingsanda. Interreg-medlen till exempel, de här strukturfondsmedlarna, tittar man väldigt ofta på med att det här det är att bygga cykelvägar och liknande. Inget ont om cykelvägar, men om du tar delstaten Baden-Württemberg till exempel. De har kommit med en tävling. De har åsidosatt 60 miljoner euro och sagt det här kan ni söka för om ni kommer från en region som har fått label att de är en av Baden-Württembergs främsta regioner. Där har vi hjälpt vår hemmaregion, teknologiregionen Karlsruhe, att bli en sådan. Och bara de får komma med förslag vad de här pengarna ska användas till. Och det är också en sak som kan vara väldigt svårt i Sverige. De hade mod nog att ranka projekterna och säga projekt nummer ett är ett mobilitetskoncept som drivs av SEB Eurodrive där vi har med Karlsruhe Institute of Technology och några andra. Alltså det alla är projekt som präglas av intensivt samarbete mellan näringsliv och forskning. Och det är alltså väsentliga medel. Och det tredje är att Sverige har, kanske lite grann som Frankrike ibland, lett en tendens att allting ska vara statligt, offentligt. Och jag säger det här väldigt själviskt nu, så ni får ta det med en nypa salt. Jag tror att när det gäller kommersialisering så gäller det, är det oerhört viktigt att ha äkta incitament. Den som jobbar med det måste få en belöning som är relaterad till succén. Den måste sova dåligt om nätterna ifall det inte går bra. Om den som jobbar med kommersialisering blir betald per timme eller per månad så är det bäddat för att det blir fel. Du måste ha människor som kan förhandla på ögonhöjd med näringslivet. Och det kan vara väldigt svårt om du jobbar inom det offentliga, inom ett område som anses vara mycket mindre fint än forskningen. Jag ser att du tittar där. Det går väldigt fort här nu, Peter. Så jag tar det här som näst sista bild. Igen, eftersom att jag är väldigt stolt över det så nämner jag det. I det här fallet har BMBF, alltså det federala tyska departementet för forskning, varit modig nog att säga till alla Helmholtz-centra, till alla Leibniz-centra, ni får 500 000 euro för att bli bättre på kommersialisering. Som ni ska spendera på att jobba ihop
med externa partners. Och ni får anlita vem ni vill, men vi vet av två som är kapabla att göra det här jobbet. Och de namngavs i utlysningen. Alltså en väldigt kort positiv lista som då naturligtvis ledde till att de här två blev ännu starkare. Du skapar kritisk massa inte bara på forskningssidan utan även på kommersialiseringssidan. Och jag hade inte berättat det här om inte ett av våra dotterbolag hade varit en av de två. Engage då, som står allra längst till höger. Så jag vet inte om det är så mycket som man kan lära sig, men det finns i alla fall vissa slutsatser som jag skulle rekommendera att tänka över. Det ena är, gör saker. Kommunicera det som ni vill bli gjort. För igen, för att hårdra det. Den nya presidenten Neugebauer i Fraunhofer-sällskapet. Han har fått nytt anställningsavtal med olika variabler. Till exempel är det så att han får bättre lön, han får högre bonus om Fraunhofer startar åtminstone 15 företag per år. Så han har sagt åt Thomas Doppelberger som leder FHG Ventures. Du, vi har alltid sagt att det här är viktigt med nyföretagandet, men nu är det jävla viktigt. Jag vill att vi har minst 15 varje år. Och han i sin tur har gått ut till alla institutsledare och sagt, ni får mindre pengar, mindre basanslag nästa år om inte ni hjälper oss att starta företag. Och det var en jävla uppror och de sa, men alltså, varför ska vi göra det? Får vi mindre pengar om vi inte gör det? Ja, om ni inte följer strategin så blir det negativa sanktioner. Alltså, använd de indikatorerna som ni verkligen är intresserade av. Inte antal patent om ni inte vill ha maximalt antal patent, utan kanske intäkter som kommer från licensavgifter. Så säg vad ni vill, gör det mätbart. Jag tror att det är väldigt viktigt att ta bort lärarundantaget. Motivera individer och institutioner. What's in it for me? Måste vara en fråga som alla kan få svar på. Och sen, väldigt egoistiskt, låt privata aktörer vara del i kommersialiseringsprocessen. Tack så jättemycket. Tack Peter. Jag sparar min fråga till dig till panelen, men en slutsats jag drar av det jag lyssnar på är att det finns ett mod i Tyskland att ta vissa beslut, elituniversitet, slå ihop ett institut med ett universitet i Karlsruhe och det sista du berättade, ja, som vi kanske kan lära oss av. Alltså, jag tror att insikterna finns i Sverige. Mm. Insikterna finns att man borde lägga ner en viss aktör. Men sen så säger man, ja, de får väl vara kvar. De får lite mindre pengar nästa år, men de får överleva. Vi startar någonting nytt parallellt till det. Och det tror jag är livsfarligt. Lite mod behövs. Alltså, fattar man beslut så ska man implementera dem. Ja, det är rätt. Nästa person som också är en god vän och också en god vän till IVA är Thomas Malmer. Och du har gjort nyligen en studie på tysk politik jämfört med svensk politik. Och det är lite spännande att höra på. Ja, tack så mycket. Absolut. Känns jättekonstigt att vara här i den här rollen. I vanliga fall så är det jag som brukar fråga Peter saker. Jag brukar moderera en del seminarier, men plötsligt ska jag svara på frågor, så det känns ju lite annorlunda. Bakgrunden till det som jag ska prata om nu, det är en studie som jag gjorde åt IF Metall och IGBCE i Tyskland. Och det här finansieras av en tysk forskningsstiftelse. Och bakgrunden till det här, det var väl egentligen lite grann det som någon nämnde här i början, just att tyskarna är väldigt intresserade av Sverige och överskattar kanske oss, medan vi i Sverige kanske underskattar Tyskland. För tyskarna såg ju det här som ett sätt att se det innovationsundret i Sverige, vad kan vi ta med oss för någonting, medan jag såg att intressant, nu kan vi se vad vi egentligen kan lära oss av Tyskland, som är den stora marknaden, har ännu större export än vad vi har och ännu större industrisektor än vad vi har. Det är 20% av BNP ungefär i Tyskland och det är 15% i Sverige. Min bakgrund annars är ju bland annat på IVA. Jag har varit i regeringskansliet och så vidare också, med konsult sedan 4 år och jobbar egentligen mycket med analys, kommunikation och genomförande för allt som skapar värde av kunskap. Och
utmaningen, den utmaning som vi står för i Sverige, den känner ni ju alla till. Och jag tror det finns en liten risk ibland i Sverige att vi blir lite fat cats och lite självgoda, tycker att vi är så bra. Vi har egentligen inte gjort några större reformer i politiken sedan 90-talskrisen när vi fick skattereform och nytt pensionssystem och vi gick med i EU och såna här saker. Och tittar man på utvecklingen nu så går det ju lite långsamt ut för. Vi tappar i olika rankingar. Svenska företag investerar inte lika, alltså i takt med BNP-ökningen. BNP per capita har inte ökat sedan 2007 i Sverige. Och vi tappar också export jämfört med andra länder. Men det här går långsamt så vi märker det inte riktigt. Så att den stora frågan är ju hur ska Sverige bli en vinnare i en global kunskapsekonomi? Och igår så var ju Damberg på Vinnovas årskonferens och då sa han att Sverige har haft svart bälte i strukturomvandling. Och så drog han de här exemplen med Ericsson och Telia och Televerket och det där som vi brukar tala om. Men det är ju dåtid. Vi måste ju se hur ska vi jobba på det här sättet framåt för att bli ännu bättre. Så det var lite grann utgångspunkten för det här. Så att jag tänkte ta några reflektioner, några saker som jag tror att Sverige faktiskt kan lära av. En del saker har ju berörts av, bland annat det här med Mittelstand. Vi pratar ofta i Sverige om det som, tänk om vi hade ett Mittelstand, tänk vad bra det skulle vara då. Men det här är ju ingenting man skapar, det här är ju en kulturell sak som funnits i Tyskland väldigt länge men betyder väldigt mycket både för ägandet och de nätverk som man jobbar i regionalt på det här sättet. Och det kanske inte går att kopiera direkt, men det kanske är som Leif säger att om 30 år då kanske vi är där och har det här. För att det intressanta är hur de jobbar mellan olika företag och mellan olika värdekedjor också. Sen har vi varit inne på instituten och hur viktiga de är för forskning och hålla ihop kunskapsutveckling i småföretag och större företag. Och jämför man tysk institutsektor med den svenska så i Tyskland så har de ungefär 80 000 anställda i 240 institut. I Sverige har vi ungefär 4 000 anställda i 20 institut. Och det är en gigantisk skillnad. Och sätter man det där i förhållande till befolkning så ska vi behöva ha dubbelt så många institut och anställda instituten i Sverige för att det skulle motsvara det man har i Tyskland. Och det här är ju någonting att lära av. Och det är många som lyfter fram inför den forskningsproposition som är på väg nu att den svenska institutsektorn behöver stärkas. En annan sak som jag skulle vilja trycka väldigt mycket på också, det är deras utbildningssystem och vi har berört det lite grann. Därför att den stora poängen med det tyska utbildningssystemet är det här dual education som man har. Alltså på gymnasienivå har man en utbildning som till 60% är förlagd till företag. Så att det finns 365 olika utbildningar där man har standards för hur de här utbildningarna ska se ut. Och det är yrkesutbildningar och det är allt från svetsare till försäkringsmäklare till banktjänstemän. Så det är egentligen alla sektorer. Och de här görs ju då så att är man elev på ett sånt här program, då är man 3 dagar i veckan på företaget och jobbar på företaget och lär sig då en massa andra saker. Man får också en yrkesidentitet med den här rollen. Sen är man 2 dagar i veckan på skolan och då är liksom vanlig gymnasieskola som man går. Och det här är ju det bästa sättet i Tyskland att få jobb vid sidan om högskoleutbildning. Och att Tyskland har en ungdomsarbetslöshet på 7% och i Sverige ligger på 21% om man tittar på EU-statistik. Det är ju många som menar på att det här är en förklaring till det. För i Europa är det egentligen bara Österrike och Tyskland som har det här systemet. Sen behöver ju inte det här betyda att man bara går en yrkesinriktad gymnasieutbildning betyder inte i Tyskland att man är det för forever utan det finns möjligheter att gå vidare då också. Så att då har man ett annat system som kallas duales studium som egentligen innebär att man som student om man har gått en sån här utbildning och jobbat på ett företag kan få ett stipendium för att läsa en högskoleutbildning. Och då förbinder man sig också att jobba 5 år på företaget efter utbildningen så att man är kopplad till företaget och man gör sommarjobbar, man gör exjobb och så vidare där. Och de flesta studenterna blir kvar på företagen sen men har då en högskoleutbildning. Så det här har varit väldigt framgångsrikt också. Och där tror jag det finns väldigt mycket att lära i Sverige för att när vi pratar utbildning så pratar vi väldigt mycket om hur många högskoleutbildade vi ska ha. Men det näringslivet ofta behöver det är också duktiga, yrkeskunniga människor som kan jobba alltså som produktionstekniker och såna här saker. Och där är ju en stor lucka som det ser ut i Sverige idag. En annan sak som är intressant i Tyskland också som kommer lite grann av det här hur de jobbar med nätverk och så vidare det är ju att de har ju regionala eller så att säga, lokala handelskammare där det i princip är obligatoriskt att vara med. Och det här är ju, de har många olika roller. Bland annat så får man sin examen från de här utbildningarna genom handelskammaren.
Men sen så jobbar de här också väldigt mycket med de internationella handelskamrarna, så att de här blir liksom som ett kitt då mellan den lokala handelskammaren i München kan jobba med den tysk-svenska handelskammaren i Stockholm till exempel. Så man jobbar väldigt nära det här för att sprida tysk export och öka handeln med Tyskland på ett väldigt strategiskt sätt. Men avslutningsvis, jag tror att den stora skillnaden mellan Sverige och Tyskland när man tittar på de här frågorna, det är egentligen intresset för industrin i politiken överhuvudtaget. I Sverige så har ju intresset i och för sig ökat. Vi har jobbat en del med industrirådet, bland annat nu med de här industrisamtalen och så vidare. Det finns ett ökat intresse om man säger att industrin är viktig. Vi behöver en ny industrialisering i Sverige och så vidare. Men det man ser i Tyskland, som vi varit inne på tidigare, det är ju att där finns ett mer genuint intresse för det här, och att man har gjort de här Industri 4.0 till exempel är ju därför att man ser att vi vill hjälpa till att dra fram den smarta fabriken. Hur kan vi öka produktiviteten i industrin med 30% med IT? Det är egentligen den frågan man jobbar med. Och då anslår man 200 miljoner euro för att göra det här. Så att man börjar ju fylla det med innehåll, men man har också ett politiskt ledarskap som pekar så att det här är viktigt, det här ska vi göra. Sen gör man många andra saker också i det här. Man har bland annat ett stort samarbete nu som heter Alliance for the Future, där ministerierna, arbetsgivarorganisationerna, fack och andra organisationer är med och försöker formulera en strategi för hur tysk industri ska bli en vinnare i den globala strukturomvandlingen. Och i det här så kommer ju alla de här frågorna upp. Alltså hur ser arbetsmarknadspolitiken ut? Hur ser forskningspolitiken ut? Hur ser utbildningen ut? Och alla de här frågorna. Och det är väl det som jag kan sakna i Sverige ibland. För när vi pratar innovation så blir det väldigt lätt att vi ramlar ner i forskningspolitiken. Så ramlar vi ner i hur ska vi kommersialisera på universiteten? Men det är ju den lilla delen. Den stora delen är ju det som sker i näringslivet. Och vilken utbildning och vilken kompetens behöver förklara det här. Vad som är intressant med den här Alliance for the Future också, det är att förutom att jobba med alla intressenter så har man medborgardialoger för att alltså engagera medborgarna i det här och att man ska förstå att industrin är viktig. Sen har man avslutningsvis när det gäller den delen ett antal så här pågående sektorsdialoger, så man har pekat ut ett antal sektorer i Tyskland, bland annat hamnsektorn då, som man säger det här är viktiga sektorer, det är viktigt att ni funkar, vi vill veta hur det går. Och så har man liksom möten med dem med politiken då och stämmer av. Sen är det ju en annan sak också, det är att Tyskland, vi pratar ju ofta om hela Tyskland, men det är ju egentligen bundesländer eller delstaterna som är, vi ska, kan jämföra oss med, som är intressanta. Och där finns ju stora skillnader mellan de här, men det intressanta när man tittar på politiken det är att det finns en väldig harmonisering ändå mellan vad man säger nationellt ner till vad man gör i bundesländer i de här politiken också. För att de driver till exempel skolfrågan, det är en fråga som man inte driver federalt utan driver på delstatsnivå. Så att jag tycker den stora skillnaden är det liksom att i Tyskland så är industrin viktig och man driver saker för att jobba med förändring också. Man tittar inte bara på forskning utan det är arbetsmarknadspolitik, det är skatter, det är alltihopa som man lyfter upp i det här. Så att jag tror absolut att det finns en hel del att lära i det här. Och jag tror att om nu Sverige framåt ska fortsätta ha svart bälte i strukturomvandling som Damberg sa igår, då har vi en del att jobba med. För vi kan inte bara sitta och säga att det är bra som det är, utan det finns väldigt mycket att utveckla. Och har ni inte läst OECD:s utvärdering av svensk innovations- och forskningspolitik som kommer i veckan, så läs den. Ja, tack. Ska vi göra så, eftersom vi är lite kort om tid, att vi ber paneldeltagarna att komma upp direkt? Leif och Peter och Maria och Daniel och Andreas. Jag tänkte börja med dig, Leif, som inledde och satte så sen. Börja med dig, Leif. Du satt ju scenen lite grann och du har lyssnat på föredragshållarna och IFK-arna. Håller du med om det jag har hört? Stämmer det med dina egna tankar om vad kan vi lära oss från Tyskland? Ja, det gör det nog. Alltså, jag är inte riktigt på det här planet av att vi underskattar tyskarna. Det gör inte jag, ska säga. Nej. Och det beror på att jag har mött dem näsa mot näsa över hela världen oavsett vilken produktkategori. Va? Så att jag har snarare att säga att jag har en mycket hälsosam respekt för tyska företag som konkurrenter runt omkring i världen. Mm. Och jag tror också lite på de här bilderna som du hade om skillnaderna mellan
svenskt och tyst. För det första så tror jag att det är alltid klokt när man håller på med den sortens grejer, och det vet jag att du gör, det är ju att titta på individer. Så det är mycket större skillnad på individer än det är på nationaliteter. Men jag är lite, inte så där jätteövertygad om att den här manligt kvinnligt är egentligen fångar skillnaden. För det finns en väldig kvalitetssträvan och life quality i tysk debatt som inte vi har riktigt i Sverige. Det är hälsosamhet, va? Det är att man ska sköta sig och så vidare som inte ser riktigt ut som Sverige. Så att jag är inte så jättesäker på att den fångar, i och med att man har klätt i manligt kvinnligt, så jag är inte så säker på att det fångar egentligen så som jag ser på till exempel tyska ingenjörskåren som jag träffar väldigt mycket. Men annars så tror jag att vi har en rätt så bra bild av ett land som ligger väldigt nära oss, tror jag. Mm. Håller du med, Peter? Du vet ju verkligen. Nej, alltså jag vet ju inte, och det är väl ingen som kan ett land. Men alltså jag känner igen mig ganska väl, även i det manligt kvinnliga. Sen funderar inte vi i Tyskland över manligt kvinnligt. Alltså, det hörde jag för första gången när jag kom till Sverige när jag skulle berätta, och då var det någon som... Det är 15 år sedan, 20 år sedan nästan, journalist från Svenska Dagbladet som sa, men alltså du jobbar ju bara med manligt företagandet. Du jobbar ju inte med tjänsteföretag. Jag hade aldrig hört att man kunde differentiera. Och vi har ju Angela Merkel som... Ni har aldrig haft en kvinnlig statsminister i Sverige. Så jag skulle inte säga manligt kvinnligt, men värderingarna bakom, alltså väldigt mycket tävlingsorienterat, även när vi delar ut offentliga medel, att vi ger till de bästa, inte lika mycket till alla, det sitter nog djupt. Mm. Okay. Thomas, du lyssnade på Damberg igår, vi har lyssnat på dem idag, så vi kan ge senaste nytt, men det ska vi göra lite senare. Mitterstand tar ju alla upp. Vad skulle du säga att Danberg imorgon, om han nu ska skapa en policy i proppen för att öka Mitterstand i Sverige, vad skulle du stå där? Jag tror att det handlar väldigt mycket om ägarfrågor, skattefrågor, arbetsrätt, den typen av frågor. Alltså inte om forskning. Okej. Okay. En annan sak som kommer upp, det är det här med rörlighet. Man rör sig väldigt mycket mellan tyska institut och universitet och företag. Och Maria, om vi skulle öka rörligheten i Sverige, hur tror du vi skulle göra det? Ja, det är ju institut kanske igen då som kommer upp på agendan. För som jag ser det i alla fall, så det är ju svårt att kvala in från akademin till, eller från industrin till akademin på grund av meriterings, publikationsmängd. Och också så är det är ju en ganska snäv roll som efterfrågas där. Det är ju forskningsledare som krävs, och det är egentligen den enda rollen som man vill plocka. Medan jag kan tänka mig att instituten ger ju möjlighet till att plocka en lite bredare projektledartypen, genomdrivaren, och inte bara toppforskaren som sprutar idéer, om man säger så. Så att, kanske institutet kan spela en roll även i att bredda typen av människor som kommer in i forskning. Säkert. Attraktivitet är också något ord som jag fångat upp, och Andreas, du är ju i kemiindustrin, och när vi var i Ludwigshafen och besökte BASF som har då världens största, i varje fall har haft världens största kamp för kemiindustri, enormt imponerande, så märkte vi en stolthet där lite grann över deras fabriker. Hur kan vi öka attraktiviteten för kemiindustrin i Sverige, tycker du? Ja, alltså man gör ju redan en hel del liksom inom från Axel Nobels sida och uppe i Stenungsund och så. Men jag tror att det är en central del att göra det. Att liksom, det gäller väl egentligen hela industrin, den här stoltheten över industrin. Mm. Att industrin är lösningen på många av våra stora utmaningar idag, inte ett problem som man kanske ibland upplever det i svensk media. Mm. Och liksom, kan vi få fram det som lösningen, så får man en attraktionskraft från ungdomar och på så vis liksom fylla på underifrån, för det lär väl behövas. Mm. Det sa faktiskt Damberg idag, att industrin är inget särintresse. Mm. En fjärde sak som vi då har plockat upp är Industri 4.0. Daniel, om du tar ditt företag SKF, jobbar ni med den typen av frågor? Vi har gjort en investering i Göteborg förra året där vi nu ska använda som exempel för att få in en Industri 4.0-version i SKFs tillverkning. Och där vi genom Vinnovas plattform Produktion 2030 har börjat etablera samarbete, till exempel med en diskussion med Ericsson, 5G
vi behöver transportera många mycket data mellan våra maskiner för att kunna göra slutsatser om processer och prioriteringar. Vi behöver mer av det. Det är lite spridda skurar, lite spåskvätt. Vi behöver mycket större. Det är en bra plattform, men vi behöver mer budget. Mm. Har vi några frågor till publiken, till panelen? Nej. Ja, ja. Jaha, jag heter Björn Nilsson. Jag skulle vilja fråga, vad ska vi inte lära av Tyskland? Ja, det som kom fram i den här studien när vi intervjuade tyska företagsledare och svenska om det här, så var det att lär inte av energi, av den tyska energipolitiken. Nöjd med svaret, Björn? Jag kan addera lite till på det. Alltså, jag delar den uppfattningen också. Jag tror att det var ett stort olyckligt beslut. Men lär inte av det tyska sättet att sköta MBL-lagstiftning, strukturförändringar och den oerhörda tröghet som finns ibland i strukturomvandlingsprocesser. Jag tycker tyskarna är rätt så bra strukturellt på att skapa dag-till-dag effektivitet. Det som är normal utveckling. Men de är inte bra på att hantera stora strukturella förändringar. Nej. Vi börjar närma oss middagsdags och jag tänkte vi avsluta med att ni ger... Ja, det är en fråga där uppe. Ja, förlåt. Eva Wigren, före detta ordförande för IFG. Du är så välkommen. Ja, tack. Vi pratade ju om staten och statens möjligheter att hjälpa till i innovationssystemet. Och i Sverige pratar vi mycket om innovationsupphandling. Fick ni någon uppfattning om de tyska företagen arbetade med den här typen av uppdrag från kommuner eller stat? Vem plockar den? Nej. Nej. Det, kan ja, alltså det är inte så att jag kan ge något riktigt svar på det, men alltså jag tror det finns en hel del som skulle kunna klassas som innovationsupphandling utan att någon gör det. För att ta ett exempel, delstaten Bayern har börjat att köpa flytande trafik istället för att kilometer motorväg. Och det betyder alltså varje gång du spärrar av en fil för att det är underhållsarbete, så är det entreprenören som måste betala för att han jobbar på motorvägen istället för att han kan skicka en faktura. Och det leder till att man investerar mycket mer preventivt i syfte att trafiken verkligen fungerar. Så att resultattänkandet tror jag är avgörande. Det är det som vi skulle kalla för innovativ upphandling egentligen. Ja. Mm. Bra. Någon mer fråga i repliken? Så jag inte missar något. Ja. Hallå. Ja. Jag jobbar mycket med innovation och nya produkter och hej och hå. Ett problem som jag stöter på väldigt mycket i Sverige är den här avisionen mot, eller not invented here, är ett stort problem tycker jag i Sverige, att större bolag eller bolag generellt har en, det finns en motkraft mot att ta in innovation och att det är en ganska stor uppförsbacke för att ens komma igång med en process. Och vad jag ser som Tyskland då i de företagen jag jobbat med där är att det finns en större öppenhet mot att ta in innovation och ta in, pröva vingarna på olika typer av marknader. Är det någonting ni kan kommentera? Vem tar den? Det jag kan se som vi såg från våra besök var väl när vi var på Merck där man då har skapat ett stort, än så länge var det bara ett litet hus, de skulle bygga ett större, det var första testhubb för deras innovationsstrategi. Där hade de avsatt en viss yta där företag, små startups utifrån, kommer att sitta tillsammans med deras forskare. Så man hade en direkt interaktion. Så att, ja, just i alla fall det var väldigt så. Känslan var innovativt för att vara kemiindustri. I München finns ett initiativ som heter Munich Network där ett antal storföretag har gått ihop och så definierar man vad man behöver för någonting. Så det kan vara allt från små pryttlar till större grejer och sen så handlar man upp det här av forskare och småföretag. Så att det är ju ett sätt att egentligen jobba med öppen innovation mer systematiskt. Nöjd med svaret? Ja. Nu är vi nära slutet. Då tänkte jag att ni får
fem sekunder var och bara säga någonting som ni fångar från Tyskland som ni vill säga till Damberg att det borde vi ta upp i forskningspropen. Jag tänkte att Thomas får börja. Jag hinner ju inte tänka. I forskningsproppen. Jag tänkte, för det finns så många andra frågor som är viktiga än bara forskning. I det här. Ja, nej, men hela utbildningssystemet. Lär av Tyskland när det gäller dual education. Lärningssystemet, ja. Bra. Andreas? Innovation bedrivs väldigt mycket också i våra stora företag. Glöm inte den in-house inkrementella innovationen. Nej. Prata inte bara startup. Så. Mm. Daniel? Ja, vi har strategiska forskningsområden, men lyft då upp de som är viktigast och marknadsför dem, så som Merkel har marknadsfört Industri 4.0. Mm. Ja, jag skulle säga elitsatsningar och det här fokuset. Ja. Lite mer mod. Mod, ja. Att skära bort. Peter? Ja, jag håller med. Prioritera och implementera. Ja, bra. Leif? Dröm inte tillbaka till the good old days för 70-80 och början på 90-talet. Det var the bad old days. Och en skattesväng åt det hållet igen kommer att få precis lika katastrofala resultat nu som det hade på 50-, 60-, 70-talet. Tycker jag var ett bra slutord. Tack ska ni ha. Tack. Stå kvar lite. Så ska vi tacka vår panel med en liten IVA-present. Tack. Maria får ett annat paket. Ja, men tack. Tack, Peter. Jag vet inte, och det går ordning med på planet för könsuppdelning. Och tack för att ni kom hit och tack för era frågor. Och det Mikael Damberg sa till oss idag, att i den här proppen ska vi gå från input till impact. Ska vi se om det blir så. Tack ska ni ha. Tack.